Välkomna tillbaka. Nu har jag bjudit in Susanne Osten som har flera spännande projekt på gång. Jag tänkte faktiskt börja med ett gammalt manus som hittades skrivet av Ingmar Bergman. och Det blåste hon verkligen liv i. Välkommen hit. Tack ska du ha. För att Det var någonting som var handskrivet. Nej, det är skrivet med... En, han förde både arbetsbok som, ja. och han hade skrivit väldigt väl ut sina manuskript med, med skrivmaskin. Okay. Ja. Ja. Men och. det finns... Det, Men det, här, var det helt, alltså, bara hittades det här? Nej, det finns ett jättestort arkiv. Ja. Man var ju en sån som sa att det finns ingenting efter mig och ni kan bara slänga mm. mig på honom, men han hade sparat allt. Så det finns ett välordnat arkivschefen i är Jan Holmberg, mm. så dit kan man forska. Och jag gick ju dit och sa att ja, här, det här vill jag göra och då ville Jag ville ställa frågor till honom och så, då fick jag reda på att det fanns arbetsdagböcker till allting. Det finns flera manuskript som inte är utgivna, men det här är ett fullständigt filmmanuskript som är tänkt att göras med Fellini eh, ursprungligen. Alltså, det var en kortfilmssatsning eh, på Kurosawa Fellini och Bergman. Mm -hmm. Kvar blev de två, och skulle genomföra det här. Och, och Bergman levererar det här manuset. Mm. Färdigt, punto... Och Snyggt och prydligt. Och Fellini han kanske bara snackade. Det blev ingenting. Det blev ingenting, alltså. Men det blev liggande i en låda. Då blev det blev liggande. Ja, mm. Och Sen fick du tag i och Nej, sen fick SVT de tag där. Och Malin Axelsson på Radioteatern frågade mig om jag ville yeah, göra det. det så, gick så gick det till. Men bra. Det heter i alla fall 64 minuter med Rebecka. ja är det är bra? Ja, det är det. När jag såg det tänkte jag jag är neutral. Ja. Jag har haft några bråk med ja, det har inget gratis. Men jag blev väldigt förtjust. Ja. Väldigt förtjust blev jag. Det, eh, det är en helt överraskande vändning för mig att se att han... Eh, den punkten, 1969, när han avslutade så är det, 69. det är då allting händer i Europa. Mm. Det var varit studentrevolt, och det, då formeras den unga kvinnorörelsen. Och det är när jag är, är, väldigt optimistisk. Och jag känner den här optimismen finns ju i det här manuset som är fullt av konflikter. Men det är kvinnor som alla handlar och är subjekt. Och det är en underbar konflikt mellan de två huvudrollerna som det handlar om. Alltså den ena är döv och det är hon som står för det positiva. Så att det var ju... Det var en slags fest att läsa det här. Men du, berättar om era samtal då, för ni var ju fiender. Ja, vi var fiender. Jag var en generation yngre. Jag kom att tävla med honom mm. i fråga om inflytande när det gäller film. Han skulle bedöma min film, Han valde bort min film i en den. Jag sökte upp honom, Jag konfronterade honom, Jag skickade arga brev. Han ringde ibland och berömde mig. Det var ett tufft förhållande. Men jag var självständig och inte beroende av honom, så jag var också kritisk. och kunde vara kritisk. Mm. mycket svårare för andra. Man bygger en myt, och andra har ju byggt myten Bergman. Men om vi tittar på konstnären, det är det jag egentligen ska tala om så är det ju Hans otroliga känslighet för människor. Mm. Och I den här kvinnan, Rebecka, ligger ju också hans egen själ och skakar. Mm. Så att En konstnär beskriver ju inte kön efter sitt eget kön, nödvändigtvis. Han, han är både Rebecka och männen i manuset. Mm. Det står vid något tillfälle Rebecka, jag. Mm -hmm. Så att Han, han, han liksom glider där och avslöjar sig. Men Det visar bara vilken strålande dialog han skriver. Han kan människor. Han, är, han använder drömmar på ett sånt sätt som påverkat oss alla mm -hmm. Alla filmregissörer i Europa. och i världen. Vad skulle han ha gillat? Att du gjorde det här? Nej, han skulle ha snurrat i sin grav. Tror jag. <laughs> Eller, det, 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 jag tror att han säger nej, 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 <skratt> <skratt> nej! nej, nej. Men du, eh, den finns att lyssna på, Sveriges Radio Play, som är så bra att ja. sånt finns. För den har ja. redan gått på, som radioteater. Och nu har, hoppas man ju på att det blir film. Ja, det hoppas jag också. så jag jobbar på det. Mm. Så. Eh, det finns mycket här. Men vi ska hinna med också prata om att ditt, ett av dina... Kärleksprojekt nästan, är det, och, och arbetar med barn och teater. Och du åker runt och träffar barn. Jag är... Nu har jag inte min gröna basker på mig, men jag är Jag är barnfilmsambassadör. Ja. Så att Jag träffar vuxna och pratar om hur viktigt det är att barn får möta bra filmer. Och sen åker jag runt utan basker i min egen skap uh, av filmresor och visar min egen film. Mm. Flickan, mamman och demonerna. Mm. Och visar den både för vuxna och för barn. Vuxna blir väldigt rädda och har massor av åsikter. Mm. Och känner väldigt tyngd och skuld. Det för de som inte vet, det är en flicka som växer upp med en psykisk sjuk. Mamma. Mamma, som hon får ta väldigt stort ansvar ja, för. Du har ju haft en serie väldigt mm. viktiga samtal här om mm. barns rättigheter. Man mm. kan säga att den lägger sig på det spåret, mm. att flickan far väldigt illa om ingen ingriper. Och det det Men gör hur också reagerar med. barnen? Då? Ja, de tycker det är en jättespännande film och studsar från visningarna. Mm. Jag kommer från Nybro och då de ställer tusen frågor, mm. också hur man gör film. De vill ju bli filmer allihopa. Mm. Så att, och jag visar ju då att man kan bli det. Och någon flicka så frågar, hur, berätta för mig hur man gör film. Och då säger jag, det är lätt. Du, du tar en bra historia och sen så ritar du den som så gör du den. Nu kan man göra med en mobilkamera också. Just precis, och det kommer de göra tror jag mm. efter sådana där besök. Även barnen är utan skuld och lever framåt. De tycker det är en spännande film och de är nyfikna på varandra. Mm. Och en norsk undersökning visar att barnen blir verkligen empatiska av filmen. Mm. De har intervjuat tolvåringar som säger att ja, men man ska rädda henne och jag skulle bjuda henne. henne och jag skulle, jag skulle göra så och så. Jag ska ta den där rapporten till mitt hjärta och säga att eh, det är väldigt tidigt vi ska ge konst och kultur. För vi är som mest empatiska och lösningsorienterade när vi är barn. Mm. Vad häftigt, och vad bra att du gör det här, för det är klart att man ska använda barns både öppenhet och fantasi, fantasi är, skulle jag säga. Kreativitet. För deras verklighet är full av fantasi och lösning. Ja. De är inte styrda av det här som Nej. vi är styrda av. Det där går inte, då, då säger de så. De är inte styrda av taktik heller, Nej. som vi är. Är det lämpligt att, att föra fram de kraven så? Utan de är bara, så här kan man göra, så här kan man göra, så här kan man göra. Mm. Kul, och sen har du också ytterligare ett projekt. Och det är ju en queer-opera. Just det, en opera om att ha det rätta könet. Ja. Vi var väldigt nöjda med det. där då. En, en queer-opera, eller ha det rätta könet... Det betyder egentligen att Magnus Maria, som den heter, mm. Det är en historia om en kvinna som har existerat. Hon var spelman, Hon klädde sig i manskläder och hon förförde flickor. På 1700-talet. 1700-talet Och sig inför rätta mm. i Stockholm. inför tingsrätt. Och man frågade, är ni kvinna eller man? Och då sa ni, ja, både kvinna och man, kanske lite mer man. Ändå. Ska vi titta, för jag tror vi har precis det, Okej, klippet. det har vi, har vi Kvinna, eller man. Jag är både kvinna och man, fast kanske lite mera man ändå Undersök, undersök kroppen Undersök varenda Den kommer gå på nu ja, i Stadsteatern mm. lördag och söndag. Lördag och söndag på Stadsteatern. Ja, det är chansen. Ja, Sen ska chansom. vi vidare till Nationaloperan i Helsingfors. Ja, vad spännande. Mm. Och det är Stadsteatern i Stockholm får man tillägga. Ja, Stockholm, ja, med vår huvudstad ja, Om man ta sig till. <laughs> ja, passa på att se den för det är ju så spännande med det här att leka med det här kvinna och man. Men det var ju livsfarligt på den tiden, man kunde ju bli på dödsstraff. Häxbränningarna startade på Åland, så när jag fick det här uppdraget att vill du göra en opera på så det här temat, mm. så tänkte jag att jag ska göra en kort opera mm. jag ska göra en på en timme. och så ska det vara Bara kvinnor på scenen som sjunger mm. och agerar. Mm. Eh, och delar på den här rollen. Göra opera på ett eh, modernare sätt. Då. Men det är ju en klassisk, avancerad, modern musik som Carolina Eriks, eh, Eriksdotter har gjort, från Island. så vi är En nordisk ensemble. Mm. Och det har varit väldigt roligt att vi har varit runt i Norden. Vi var, jag tror klippet är från Reykjavik. Någon youtuber där som har tagit uppsättningen därifrån. Tagit Spännande! Klipp. Och passa på i helgen alltså, på mm. Stockholms stadsteater. Mm. Mm. Tack för att du kom hit. Tack själv.